Hallå allihopa. Varje år så har vi en gårdsfest. Det börjar faktiskt med att när jag och Anna träffades så bestämde vi att jag skulle fira min födelsedag med ett kalas. Och ska vi bjuda in en jäkla massa folk. Och detta slutade med att det gick ifrån ett kalas till en fest. Till ett planerad gårdsfest. Så när vi flyttade, när vi bodde i Hule, så hade vi nog två fester tror jag. Så gick det från en liksom festkalas till bara fest. Så nu, de senaste åren när vi har bott här i Länghem på gården, så har vi liksom, då har det blivit en gårdsfest. Så vi firar inte min födelsedag i den bänken, utan vi har fest helt enkelt. Alla kommer och vi har jätteroligt. Och då har vi alltid gjort nattamat. Och nattamat har ju alltid varit nudlar och wok och såna grejer då i min stora stekhall. I år, med att vi då har gården och jag har satt massa potatis, och som ni ser nu så är jag ju i mitt potatisland, så har jag bestämt att vi ska steka potatis i stekhällen. Och ska alla få ta med sig sitt kött, och så står vi med potatis, typ bea och sallad då. Så här har jag plockat upp chirépotatis. Ja, tror det heter chiré. Jag ska fylla den här fullt, överfullt tänkte jag. Och sen så ska vi skära de här i typ 1,5 till 2 cm skivor ungefär. Och så ska vi förkoka dem. Och så ska vi då steka dem på stekhällen sen imorgon. Så det kommer bli superbra. Vem är det som håller på att skicka? Ja, nej, så är det. Som ni kan se här nu, så vi har faktiskt tagit en hel rad med det. Ja, det är ju faktiskt de tidiga chiré. Och vi har lite grann kvar här. Jag tänkte jag kommer nog plocka upp det mesta av den raden. Det här är amandin. Denna andra tidiga. Och sen är det... Ja, det är ju den sista raden är King Edward. Jag kommer inte ihåg vad den tredje sorten hette. Men det har ni nog bättre koll än jag har. Ja, nej, så att det här är superkul. Nu skulle jag ju givetvis ha... vad heter det? Ja, plockat ogräs och fixat. Jag har vattnat en del, men inte så mycket som jag borde ha gjort. Så är det. Men jag ska plocka upp så mycket potatis som jag tror att jag kommer behöva. Och sen ska jag visa hur det ser ut vid festplatsen och verandan. Så, nu ska vi se här. Jag ska bara ställa av. Så, nu ska ni se här. Så här ser det ut. Efter att vi har gjort verandan och förberett för festen. Kolla, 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 kolla. Nu tror inte jag att det kommer bli någon regn. Men man vet ju aldrig. Och det är lite mysigt att sitta under tak också. Så här kommer det se ut. Imorgon. Vi kommer inte använda poolen. För den ska få icke användas. Men däremot, kolla här vad vi har satt upp. Kolla här, kolla här. Jag sätter upp ett vindskydd, insynsskydd och vindskydd. Så de som kommer på vägen ser inte in när man badar här, utan då får man vara sig lite för sig själva. Och sen så har vi gjort en trappa där det senaste nu. Det är lite mysigt, Anna köpte de här stolarna. Ja, men det såg ni nog förra gången. Ja. Vi har lånat lite grillar. Jag har ju ställt upp. Vi har flyttat skylten Anna och Karls gårdsfest ifrån väggen där borta till hit. Tyckte det var lite passade bra. Vi har gjort i ordning stekhällen. Så det är färdigt. Vi har ju våran grill, så har vi lånat 2 stycken grillar. Så det är riktigt, riktigt bra. Så ja, jag kommer faktiskt vlogga under hela morgondagen. Och det här kommer vi se under söndag eller måndag någonstans, tror jag. Det kommer nog bli en hel del material. Men roligt. Så jävla roligt. Jag ska visa en sista sak innan
vi säger hej då. Kolla här vad jag fick av Anna i 38 års present. Jag fyller inte år än. Jag fyller år den 26 juli. Men kolla här, vad fin. Ett riktigt läderförkläde. Så står det. Mästerkocken 1980. Carl Karlsson. Har man inte världens bästa älskling. Ja. Så den ska jag på mig imorgon. Helt fantastiskt. Så ja. Har det nu gått så syns vi. Ja men vi syns. Nästa video. Gilla, dela. Och är du inte redan prenumerant, så glöm inte att bli det. Och tryck på ringklockan så du får en ny avisering vid nästa uppladdad video. Ciao.